Det är synd om dig, människa. Du lever mitt i en soptipp och blir allt sjukare och sjukare. Din stackars kropp tvingas ju dagligen dra i sig bland annat sot, svamp, sporer, pollen, hår, damm, virus, bakterier, asbest, oljedimma, hudavfall, kvalster, rök, tjära, textilfibrer, mögel och mycket annan skit, rent ut sagt. Så det är väl inte så konstigt att du blir sjukare. Men det är alltså inte dig det är fel på, det är omgivningen. Ventilationen till exempel. Just förorenade ventilationssystem är sedan länge kända som storskurkarna till att allt fler människor utvecklar bland annat astma och allergi av olika slag. Har du tittat närmare på ventilationen hemma och på jobbet? Nej, visst, det kan du ju inte. Det enda du ser är ju ventilerna. Och ser de ut så här, då har det gått alldeles för långt. Och det hjälper ju inte med att rengöra själva ventildonet, för det ser ännu värre ut på insidan. Jag blir inte chockad. Så här ser det förmodligen ut i många rör i din närhet. Det är här inne som din luft passerar. Naturligtvis måste man rengöra såna här fasansfulla kanaler, men det är inte lätt. Man famlar bokstavligen i mörkret. Ja, ursäkta, det var inte lätt, men nu är det det. Titta noga nu. Detta är marknadens i särklass effektivaste sätt att rengöra ventilationssystem. En roterande luftkniv. Att ingen har tänkt på detta tidigare får vi presentera Gollum. Han är unik. Gollum är uppfunnen och konstruerad i Sverige av Airdax och systemet är naturligtvis... Egentligen finns det två varianter av Gollum. Gollum 1 och Gollum 2. Ettan har en fast topp och tvåan har en roterande topp. Båda drivs av tryckluft, är lika effektiva, men de arbetar på olika sätt. Så operatören väljer kula efter typ av ventilationssystem. Som här till exempel, då rören är jättelika och ofta kröker sig, då väljer han Gollum 1 med fast topp för att kunna arbeta sig framåt lugnt och metodiskt. I sådana här system finns helt enkelt inga andra sätt att rengöra på än med Gollum. Om man inte själv vill åla sig igenom. I sådana här raka kanaler har man hittills använt bland annat sotarviskor för att få rent. Men i jämförelse med den roterande Gollum 2 så får man väl säga att viskan numera tillhör stenåldern både operativt och resultatmässigt. Gollum är överlägsen. Lodräta stigningar upp till 2-3 våningar är inget problem för Gollum. Inte heller 90-graders kröken. Men rektangulära ventilationssystem då? Det måste ju vara svårt. Då skickar vi in Gollum 1 bara. Varsågod. Oj, fyrkantigt. Gollum kan också rensa centraldammsugarsystem som blir allt vanligare i nya hus och han arbetar lika bra i alla typer av byggnader, villor, skolor, sjukhus, industrier, hyreshus och höghus. Arbetsprincipen är densamma. Först tätas alla ventiler på den stam som ska rengöras. På luftslangen från kompressorn kopplar vi en filtersats bestående av dels ett grovfilter och dels ett aktivt kolfilter. Det gör vi för att rena kompressorluften från kondens och eventuella oljeföroreningar. Och faktum är att den filtrerade luften är betydligt renare än den luft vi brukar andas in. Vi kopplar luften vidare till själva arbetsslangen via en manöverkran. Högvolymsdammsugaren har en kapacitet på 10 kubikmeter i minuten och slangen monteras till den fria ventilen med en adapter och då är själva uppkopplingen faktiskt redan klar.
Ett minimum av operativa delar gör vårt system extremt lättarbetat, vilket ju samtidigt spar dyrbar tid, både för kunden och operatören. Ja, sen är det bara att starta kompressorn och dammsugaren och sätta igång. Nu får alla bakterier och kvalster kalla fötter. Deras sista stund är kommen. In med Gollum via dammsugaradapten och på med manöverkranen. Han börjar jobba direkt. I detta fall är det Gollum 1 som används och då får man själv rotera den i röret genom att vrida på slangen. Gollum lyder blint och strävar framåt som en kopplad jakthund. Man måste hålla emot i slangen för att han inte ska rusa iväg på egen hand. En finess ytterligare är att vi kan desinficera ventilationssystem vid behov. Sanogen är ett miljövänligt desinfektionsmedel med dokumenterad avdödning av bakterier, virus, svamp och sporer och är helt utan irriterande egenskaper. Med en separat pump för vi ut sanogen via manöverkranen ut till Gollum som i sin tur sprider ut lösningen i hela systemet. Detta dödar den sista bakterien. Gollum Vent Cleaner System från AirDux är ett oöverträffat sätt att rengöra ventilationssystem, oavsett utseende och grad av förorening. Med Gollums sätt att först rengöra och sen desinficera har vi faktiskt det effektivaste saneringssättet i hela världen. Vi har dokumenterade mätningar i ventilationssystem som vi sanerat där värdena åter fanns vara som vid nyinstallation. Och renare än nytt behöver det väl inte vara. Tänk att det finns byggnader där ventilationssystemen aldrig är rengjorda. Det kan röra sig om 20 år eller mer av samlade föroreningar. Kanske 30. Och just därför kommer en lagstiftning som säger att ventilationssystem måste saneras med jämna intervaller. På AirDux är vi glada att vi lyckats föregå lagstiftningen. Men vi är mycket gladare åt det faktum att vår uppfinning faktiskt är bra för folk. Vi kan förbättra inomhusmiljön, vilket gör livet lättare för tusentals astmatiker och allergiker. Och framförallt kanske hindra fler att utveckla dessa symptom, dessa sjukdomar. Förutom en kompressor så är det här den enda utrustning som behövs för detta arbete. Systemet heter Gollum Vent Cleaner System och huvudrollsinnehavaren heter... Gollum!